Och idag ska vi få höra en hel del stycken av kompositioner ur Per Lundqvists stora produktion. Och vi kommer få höra musik framför av honom och tillägnat till honom. Varsågod, Nils Gunnar Durlin. Det inledande stycket här kväll vi ska få höra det är alltså Stockholms musikkår Tre Kronor som framför kvällsmusik ur Per Lundqvists orkestersvit Svenska bilder från 19.